tycker det har varit en positiv förändring, definitivt. Jag tror människor har fått upp ögonen för det här nu. Men jag är lite rädd och orolig att det här bara är någon slags trend. Och jag hoppas att företag och andra människor i branschen verkligen tar tag i det här och gör en stor förändring. För det känns som att också många försöker bara visa upp lite lätt genom att ha kanske så här svarta modeller och så. Men sen så kanske bakom kulisserna så är det inte så många svarta som jobbar, eller diverse people. Mm-hmm. Så jag tycker det är väldigt viktigt att de verkligen tar tag i det här och att de verkligen ser till att det är överallt och inte bara liksom den här lilla delen som folk kan se som förändras. Mm-hmm. Om du bemöter någon som är rasistisk mot dig, säger du åt dem eller är du, tar du bara tag i det typ som en chock? Jag säger åt dem. Mm. Det är inte bra att bara typ sitta där och göra ingenting åt det. Mm. Precis. Det är viktigt att våga se ifrån. Mm. Men det är också jobbigt och svårt, så det är okej om man inte gör det. Mm. Men starkt av det att du vågar.